Med denna bild av Stockholms stadshus inleds en SF-journal som helt kommer att gå i fotbollens tecken. Detta är representationsspelarna i världens största fotbollsklubb, Corinthians från São Paulo, Brasilien. De långväga gästerna visade sig vara en högst angenäm bekantskap att göra och ett ivrigt åtrått villebråd för eliten bland Stockholms autografjägare. Det är AIK och Djurgården som svarar för värdskapet under Stockholmsvistelsen och som så småningom efter bästa förmåga också ska svara för motståndet i två matcher på Råsundastadion. Just nu upptar emellertid programmet en mottagning i stadshuset. In i det sista pågår den vilda jakten, men i sinom tid får ändå borgarrådet Helge Berglund hålla sitt hälsningsanförande i prinsens galleri. Utom spelare och ledare var bland andra representanter för brasilianska legationen inbjudna med ministern i spetsen. Allra sist fick även borgarrådet Berglund skriva sin autograf, nämligen i den bok med Stockholmsbilder som presenterades gästerna. Klart för första Råsunda-matchen. Kung Gustav Adolf anländer och hälsas välkommen av AIKs tenniselegant Hugo Albrektsson. Klimatet var för aftonen långt ifrån av sydländsk karaktär och det var en nog så blåfrusen samling brasilianare som fick skaka hand med majestätet. Sedan kom turen till svenskarna. AIK som efter en säsongs gästspel i andra divisionen nu åter är klara för division 1. I sitt sällskap hade kungen prinsessorna Birgitta och Desiree. Mera inledningsceremonier. Vimplar byter ägare under överinseende av kvällens matchdomare Pampas Westman som har skippat rättvisa i brasilianska sammanhang redan tidigare. Här är det de brasilianska reserverna som hälsar den svenska publiken på sitt speciella sätt. Så har det hela börjat, med sydländsk överlägsenhet och dito lekfullhet. Bengt Kjell i svenska målet behöver inte frysa i regndiset. Det svarar den brasilianska forwardskedjan för. Mitt i den brasilianska överlägsenheten kommer Bäckvall fri på vänsterkanten, passar till centern Tjotta Olsson och så leder AIK med 1-0. Så här reagerade publiken. Corinthians massör såg inte fullt så glad ut. Ett par minuter efteråt är ställningen 1-1. Det är den fenomenala högerytten Claudio som överlistar Kjell. Nu har vår vän massören en annan min på sig. Och spelet går vidare. Brasilianerna leker men AIK biter envetet ifrån sig. Kjell har inte många vilostunder i det svenska målet. I 18:e minuten blir det AIK-hörna. Bollen hamnar hos vänsterytten Bäckvall och han förvaltar pundet på bästa sätt. 2-1 för AIK. Går på i det tvärrandiga ullstrumporna och den långa och elegante målvakten Gilmar har åtskilligt att bestyra.
I 34 minuten är det klart för 3-1 till AIK. Bertil Bäckvall igen på ett skott som knappast någon målvakt i världen kunnat klara. 3-1 blir halvtidsresultat. Och över andra halvleken sänkte sig mörkret, vadan den brasilianska utjämningen till 3-3 tyvärr inte kunnat förevigas på film. Ouvertyr till andra Corinthians-matchen. AIK-orkestern står för takt och ton, men Djurgården ska denna gång svara för motståndet i den stundande matchen. Stantsingling, en är för liten och en är för stor. Djurgårdens landslagsbacke Kacke Andersson bildar ojämnt par med Corinthians-kaptenen Claudio. Spelet har börjat och Djurgården visar inte större respekt för de ryckbara gästerna än vad AIK gjorde nyss. Det blir farligt vid den brasilianska buren med en gång och bollen dansar mellan stolparna. Men en nådig försyn håller sin hand över målvakten och det förundras istället Corinthians att göra första målet. Djurgården kommer igen. Hjelmar får ett och annat att bestyra i sin bur. Spelet böljar fram och tillbaka. Snabba brasilianska vitröjor och ättliga mörkrandiga djurgårdare kämpar om bollen. Corinthians gör 2-0. Ove Nilsson i svenska målet får nog ta på sig en del av skulden för detta. Här gör emellertid Ove Nilsson inget misstag. Det ljusnar för det svenske. Efter en vild kalabalik gör Lennart Pettersson mål och ställningen är 2-1 för Corinthians. Livligt vid gästernas mål, det sydländska blodet kokar över. Domaren Sten Alner har emellertid också erfarenheter av brasiliansk fotboll och tar det hela kallt. Domslutet blir indirekt frispark. Palavern fortsätter. Frisparken kan äntligen läggas, men något resultat blir det inte av den. Spelet hårdnar till så smått. Svenska försvarare tar till väl bryska metoder. Corinthians målvakt Gilmar kan se en frispark mot svenska målet läggas över både bur och läktare. Adress Rosenhill eller något annat ställe. Halvtid 1-2. Andra halvlek och Hjelmar i arbete redan från början. Här är det Ove Nilssons tur att gripa in. Svensk hörna, tyvärr placerad ovanpå buren. Brasiliansk målvaktsräddning och därmed upptakt till ett nytt litet publiknummer vid Gilmars bur. Den brasilianske målvakten är nämligen ytterst obenägen att lämna bollen ifrån sig och stygga svenska forwards försöker att få honom ur balans både andligen och kroppsligen. Så händer skumma saker inom svenska straffområdet. Straffspark blir följden och 3-1 för Corinthians. Svenskarna sätter till alla klutar för att reducera. Och si, de svenska ansträngningarna bär frukt i sinom tid. Efter en del trassel framför fiendemålet får en av tvillingarna Andersson en fot på bollen med reducering till 3-2 som resultat. Tre-två för Corinthians blev slutresultatet.
Och slutet på detta fotbollsreportage går i trivselns tecken. Bortmotandet av lilla autografjägaren inte så bryskt menat. Och Corinthians fotbollslag visade sig vara en skicklig och trevlig samlingsspelare som varit värda bättre väderleksförhållanden än vad Stockholm hade att bjuda. Sydamerikanerna är hjärtligt välkomna tillbaka.